What are you doing, Vanita? Yo, let's go. Another video of our channel. Get out, guys. Here we go, guys. I have my boy Adam, the fucking nigga with me. I'm gonna play some Blackout here. And I'm gonna play some fucking Blackout. And I gotta have a huge giveaway of 5 V-Bucks on Fortnite. Get a hype up in the shot, you know what I'm saying? You know what I'm saying? Then we're rolling, guys. Then I'm rolling. We're going, Eller vi går dit när jag åker till nu. Jag vet inte, det är så safe, det är så chill, man kan så snacka lite. Jag och Adam kan så trash-talka varandra. Jag behöver inte vara rädd för att det kommer fiender på mig. Och man börjar som fort med Medkit. Ett Elo site. 30 call. Armor plate. Ja. Ja. Det är att man behöver liksom en armor plate och ett med. Här, kom igen, skaren. Ja, då har vi suttit oss lite trosa nu. Läggt drar. Sitrep, potential collapse detected. Relocation to indicated safe zone is advised. Okej, stämmer den här. Jag tror inte den här. Jag har också något fan till den här. Åh, det här är ett bra ställe. Walla, det är bra ställe. Adam, hur går det på Fortnite? Det går fint. Det går magnifint. Vad fan är det? Nej! Adam, say walla. Net call. Supply drop incoming. Walla, jag är hungrig. Duncan Kurd 2.0. har du inte sett det YouTube-klippet? När det är typ en sån här eller en sån här kurd-tant som går in på Duncan och en... Nej, din sån kurd. Morsa som är såhär less för att hon inte har fått sin mat typ så här, eller så alltså, hon har fått såhär mat men den... Varför ni säger att jag inte har fått mat? Wallah, jag är hungrig! Damn homie! In high school you were the man homie! I'm just like you, don't have IQ, Adam not on at school. Save Adam's food because he needs... collapse imminent, get to safety. My gold chain. What we gonna do? We gonna do. Ta dead silencer och sen så tar vi den där också. Sen tar vi. What the fuck, det här är så OP när man säger går ner, man är snabb som fan. I saved the witch, I don't need no good, Chris. Oh jävla oh. Vad fan lyssnar du på? Det låter som jag typ. Är det så här Alman 03 lyssnar på? Borde jag typ byta namn till så här Alman 007? Så här, Fabian 07. Adam, stäng av, du fuckar för min YouTube-video. Walla, den här skogen, walla, jag är poet nu. Den här skogen, den ger mig känsla av ro. Här, bokek. Ser du, du ser där? Det som ser ut som en liten fitta här uppe. Det är därför det är en bokek. Och du ser det här. Det här är så Wakanda pussy, oh shit.
What the fuck håller jag på med? Du sa vad stelt om någon hittar den när jag blir så äldre. Så jag söker jobb och åkanda på sig. Adam, hade du gått för bangen på en sån här fame, är det? Det är showtime. Det är showtime. Aj. Grabben är fame, är det? Och kolla den där jävla negen på mig. Mali boy. Mannen din rovi. Han är från Pakistan. Vi lägger oss ner här. För det keno. Ser man honom. Spik. Jag har till min broder Colin, han duschar nästan aldrig. Voila, Colin är hungrig på som gäris. You know what I'm saying? Voila, vilken catfish. Hej då mamma, älskar dig. Cringe. Oh, what's up, guys? Aiden, you rapping blood, B? Nej, hon jobbar på att få det. Snulla en apa med hatt. Okej, vi gör ett nytt försök. Vi plockar upp den där och den där. Och sen så hade han inget mer. Du måste ha varit en grabb här. Vem? Walla, vem har tagit min loot? Walla, är det du? Walla, bara jag kommer döda dig. Kom då. Vi sätter på den där. Det ser så här bättre ut. Nej, jag kommer döda mig. Net call. Supply drop incoming. Men... Oh my god, crash! Because you crash, nigga! Y'all up your noob. No! Gör han inte! Va? Alltså jag håller med om mitt aim. Han har 7 HP. Han tar den där.
Han tar den där, kolla, kolla nu. Jag sätter pumpskott där. Åh nej! Åh nej, han går, oh my god, oh my god. Oh my fucking god! Åh, så wow! Han kör och fucking upp på samma bild. Glad i rövhålet, kommer suga på mig så fucking långt att han fucking får ståfräs av fucking Adams svart hår. Adam, din lillko är större än din kuk, jag vill inte höra dig sen. Och för att muntra upp dagen lite, ni kan ju alla gå in och stötta min broder Basalova. Basalova på YouTube. Wallah, han är hungrig. Wallah, han är galen i subscribers, så ni kan gå in och följa honom. Jag lämnar länk i beskrivningen. Psyk! Jag vet inte om man gör det.